28 ungefär, så var jag ganska trött på strulliv, kan man säga. Jag hade typ strulat runt. Jag var inte så länge för två år. Dessförinnan var det omöjligt att få några tjejer, så att, ja. Men två år kändes för mycket då faktiskt. 28 var jag vid det tillfället och jag började redan känna att fan, det var kanske dags nu då för att träffa någon för hela livet. Det är ungefär där omkring man börjar drömma om att, ja, att man träffar någon att stanna med, så att säga. Och det gjorde jag i alla fall. Problemet var väl egentligen att just vid den här tidpunkten att de enda tjejerna som var intressanta, det var ju de som var i en liknande situation, och de var inte alls särskilt sugna på att lita på någon överhuvudtaget. För de hade typ blivit svikna så här otaliga gånger. Så när jag kom där med mina liksom bedjande sjömansögon, så jag bara, men varför skulle jag lita på dig? Jag kan bara säga, jag vet inte. Men släpp in mig och försök låta mig göra någonting fint i ditt liv, så ska jag visa för dig att jag inte tänker svika dig. Och den här låten kom till under sådana omständigheter ungefär. Den är ganska gammal, men ja, den är faktiskt exakt lika gammal som det här förhållandet är. Som låten handlar om. Den heter låten alltså. Det är så jag säger det. Det är som det avslutet på den här kvällen. Jag tycker det sammanfattar det hela ganska bra faktiskt. Tusen tack Jonny för allt ord. Hon låg på gatan med en rymd skeppe, sände meddelanden inom atmosfären. Hon skär sig i handleden i solskenet, för hon ser att hon redan sett Spanien. Och världen förtjänar. Fear.